on. Svår då. Det var inte den röda bollen sen. Det var inte så. Ja. Nu är det rött. Nu är det röd. Ja. Ja, och så går du upp och så ska vi köra lite fritt fälg. Vad sa du? Vi kan köra lite fritt fälg. Ska jag ställa dig upp? Fot. Oj, så ska det vara roligt. Fot. Bra, duktig kille. Och så framåt marsch. Och fot. Åh, oh, lek! Och du får ta fram leksaken nu! Det är tillåtet med leksak! Det är tillåtet med leksak nu! Det är tillåtet med leksak också! Bra! Om man fortsätter att jobba med kroppsspråket! Bra! Och så tar vi ur saken! Och så ska vi ha lite mer fritt följ! Vända! Upp fot! Yeah. Juhu! Och så... Nu kommer den skit. Ja, duktig kille! Och så går vi. Helt om marsch. Ja, kom igen då! Ja, duktig kille! Och helt om marsch. Helt om. Kom igen då! Och så leker vi. Kom igen och lek. Och så kom igen och lek. Och du får ta fram leksaken om du behöver. Vilken dus i hunden. Jag ska ta din enda. Försök med den, lilla. Jag tar din hand, det gör du. Bra! Och så tar du in den vid sidan. Bra, lägg honom. Ligg. Och lek! Ja, kom in! Bra, och så tar du in den vid sidan. Fot! Åh, bus! Ta fram leksaken! Ta leksaken också! Och så tar vi honom bara vid sidan och går. Fot! Fot! Ja, man ska kolla tåget först. Tåget går, vet du. Ja. Ja. Kom igen! Och så vänder du höger om. Ja, så jobba på nu då. Du får jobba med kroppen. Kom igen då! Bra! Språng marsch! Fot! Ja! Belöna! Där ja! Belöna! Kom igen! Lek då! Lek! Lek! Jo! Det räcker med språng!